Jag ska bestämma argumentet för multiplikationen z1, z1 multiplicerat med z2. Och då när jag ska multiplicera två stycken komplexa tal som är skrivna i polär form. För att få fram argumentet så adderar jag de båda talens argument, alltså 2 Pi tredjedelar adderat med pi tredjedelar. Det här är detsamma som 3 pi tredjedelar, Det vill säga argumentet är så mycket som pi.